Vänta Lennart, vänta! Jag försöker komma till, komma kapp det här. Jag är för snabb, jag har adrenalin. Aj, jag blir påkörd. Adrenalin? Man är ju för en panto! Ja, jag kör faktiskt en snabb bil, jag heter med dig. Men jag är en panto, jag kan inte få ner adrenalin. Jag kör jävla Ferrari. Jävla Lamborghini. Aj! Nej! Jävlar vilken overtake! Och Fyto! Nej! Nej! Fyto! Då tog Fyto vägen. Ja, han gasar på. Han bränner gubbi. Oj fan vad han kör. Nej! Nej! Stopp! Nej! Vi flyttar! Och nej, där är du! Satan i fläkten! Flytta den här då! Nej, jag hamnar bakom en Fyto. Skada Fyto. Autobots! Kör! Kan jag backa upp på dig? Nej! Kolla bakom dig! Men tjena! Varför är hon i golvbilen? Oj jävlar! Va? Du kan inte vara med på bilen. Aj! Det är så här Red Bull stunt. Oh, jävlar! Nu ska jag åka och jobba. Va, har du inte råd med bensin eller? Ja! Jag fick den! Jag måste låna en Fyto. Hejdå! Nej, inte min Fyto. Massa... Varför tar du min? Stack ut! Nej men vad fan! Tjena! Vad i hela friden? Jag har en tuta! Det är nog Dalle. Nej, jag har en tuta! Va? Nille i mark. Nej! Jag drack den så sprang! Nej! Wow! Vad vill du göra? Fuck off! Du rör inte Bessie! That's it! Nej, du jävlar! That's it! Aj, det svider! Aj, mitt vapen! Vad vill du göra? Du rör inte med cykel. Förstår du det? Förstår du det? Tramp. MMI. Åh, hell no. Jag håller på att ringa Morse. I can do that. Wow, jävlar! Hur mår du där bak? Nej! Jag mår bra. Det ska väl! Du vet inte hur mycket fel. Du låter väldigt krav. Nej, jag hatar det här. Hör du Dennis? Han älskar det. Fyto. Nej! Paja min cykel! Där! Men, hallå, jag försöker äk... Vad dyr! Nej! Nej, det är tydligt. Aj. Hejdå. Nu är jag inne. Nej! Aj! Det blir sjukt. Åh fy fan! Det är någon... Ringa en liten kaffe som jag har eller? Du har fastnat. Bilen ser jävla sönder ut. Hejdå. Ja, bra gjort. Bra gjort Purple. Du har förstört så jävla mycket att det inte går att köra. Får jag testa? Ja. Det går inte ens att komma fram. Bara gasa, ingenting händer. Hejdå! Va? Tack för bilen! Nej!
Invita mig. Ja, det blir ju punka på din cykel. I Los Angeles så länge. The beat. The beat. Ja, jag kom in. Easy. Ingen kan köra här, inte ens Gabriel. Vad är hela freden? Ah, rovande AI. Vad ska han ha? Jag får ha någon som har inte ser ut med en minion. Varför har de inga lila för? De har vilken annan färg som helst. Tycker jag till kasinot. Jag tycker han ska skaffa kläder efter världen. Nej, jag slår min bil! 5-5-5. Men jag ringer här, så lugnt. Jag råkar. Unge man, är du medveten om vad du gjort? Jag måste sätta snack i den här färgen. Jallar, bil! Ja, nu ska jag in här. Ah, fan! Vad fan, det ligger dörr minion! Ja, det är bra. Nu måste bara bli vit. Någon måste säga det. Ja. Du ser bara med, ännu mer ut med mig, för de var blå. Ja, men det är närmast Warriors som finns. Jag får överklaga till Rockstar Games. Kärleken GT-vinge. Ja, men vad fan? Nej, nu tar vi alltså. Jag såg det inte. That's it. Ja, men du kan inte svänga in på mig. Det gjorde jag inte. Let's fly. Oh, jävlar. Han missade mig, han fick 10 000 kvinnor. Tjena. Nu går jag med Gabriel. Kan inte lämna han där. Varför är han fattig? Jag har redan bettat. Nej, en jävla minion. Du där! En mille! Du har bråkat med fel, Gabriel. Fattar du det? Din fan tror du jag ska få en miljon? Hör du det? Nej. Hör du det? Nej. Jag inviter dig till min session. Har ingen sån här bil. Upsi. Vilken har du? Fy fan. Kolla när jag förstört bilen. Oh, jävlar! Dörren stängde ordentligt. Såg du den nu? Nej. Men här, vänta, vad gör vi nu? Vad hände? Nej, Gabriel tog den. Nej, Gabriel! Lilla råtta. Jag behöver låna bilen också, så jag kan åka härifrån. Go, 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 go! Hey, what's up? So how can I help? Åh, oh, fan! Vilken bil ska du låna? Hoppa, hoppa! Hoppa inte! Jag voltade ju. Jag har aldrig sett det. Jävlar! Men ramla inte ner i vattnet nu igen. Där rök hela jävla bodden. Aldrig sett det med mig. Den, vad fan. Nej. Nej. Sluta bara. Nej. Tjena. Tjena. Vilka foto. Vad hade du tänkt göra? Köra. Jag tänker faktiskt samma. Hoppa in. Jag ska stänga dörren. Jag vågar inte komma till den nära stolpen. What brings you in today? Ja, what brings you in today? Gabriel. Va? What brings you in today? Vad säger du? What brings you in today? Hoppa in i... Alltså, va? Är du döv? Verkligen. Wow, kom då. Kom at me, bro. Kom at me, bro. Yeah, exakt. Nej, vi bil! Oh, vad händer nu? Transmission. Transmission, okej. Okay. Starkt jobbat. Då är den klar då. Ja, det är bra. Starkt jobbat. Kör mig till min foto. Ska jag starta den eller? Ja. Starta. Ja, I can do it. I'm smart. Nej, fel bil. Nej!
Behöver gubbe hjälp och singlar. Ja, what the hell? Hey yo, hur gör man? Nej men, du går in på vehicles, remote functions. Ah. My, ah, jag har alltid gjort glitchen istället. Jaha, jag har också gjort det. Jävla Gabriel, du lär mig något nytt. Va, ej, varför inte Wario? Men, för jag ändrar det till dig, jag kan ändra tillbaka. Ta runt. Kolla, kolla, kolla. Jävlar, du är inte så. Då gör man. Skadar inte bilen. Jag ska inte köra alltså. Nej. Du krockar. Jag har inte krockat. Jag såg ju det. Jag har ditt glasplitter rakt över. Jag lagde ju till. Nej, jag hoppar faktiskt också. Jag lägger över dig. Jävlar, whoops. Jag driftar ju sönder här. Jag sa. Jävlar, kom ens. Motorcykel. Kör inte för att allt här skulle rycka då. Ja, du kör flat out. Jag kör flat out. Det är kul på smärk. Oh shit! Oj. Jag får nog skriva ett mail till kommunen. Ja, ah, bild på bror, gärna här. Bild. Ja, bild, här. Nej, vi måste byta sida. Jag måste ha min bra sida. Jag har krockat. Ja, här står det jävla fet i repa, okej. Det är bättre. Så, vad fan ska du? Jag. Vad fan? Vad? Vad fan har du på? Jag måste ha bild. Uppe i färgen, eller? Ja, som en troll. Vänta, vi måste ställa oss här så här, vi får min bra sida. Aj, jag precis. Stod bra. Ja. Nej! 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 No! Aj. Tack. Jag trillar lite. Ja, det här nej, var inte bra. Jag snubblar. Ja, nu har du ju paj i hela bilen. Fuck, aj. Du lågar. Du siktade på vattnet, jag vet det. Nej, jag skulle bara köra ner på berget. Hur får man upp bilen utan att bli smutsig? Du får köra långsamt. Eller snabbt. Något av det. Hur långsam is the key? Men liksom om du kör tillräckligt snabbt, då kan ju det hinna smutsigt inte stanna kvar. Ja, du blir inte rädd va? Nej. För jag vet att du skulle inte riskera det. Du, min klyscha fyter och klarar allt. Nej, men alltså, oh my god! Nej, men jag försöker köra upp här så oh kör du god. In i mig. Exakt därför man inte ska skaffa barn. Använd kondomen.